det är frågor vi kommer få svar på den här eftermiddagen. Där det är Viktor Wolf som sagt som är huvuddomare i dagens match. AIK i svart sätter igång bollen här, anfaller från höger i bild mot rödblåklädda Helsingborg. Oj. En bjudning där och här då. Henok Goitom bak till Paulus Abraham. Men Alexander Nilsson lyckas rädda den här gången. Han reparerar sitt eget misstag. Alex Nilsson som säkerligen ska jag säga störs av gräsmattans kvalitet. Riktigt dålig touch där och samtidigt så tycker jag att det är bra av honom att han inte ger sig på att gliva ut och tackla och glida som... Max Svensson kan vända upp för Helsingborg, men Sebastian Larsson vinner tillbaka bollen för AIK här då. Sigthorsson petar den vidare mot Sebastian Larsson. Larsson i mål! Och han ger AIK ledningen i den 19:e minuten. Och hemmalaget pustar ut och tar ledningen i den här viktiga bottenmatchen. Sebastian Larsson med sitt fjärde mål för säsongen. Alltså med en av spelarna som ska kliva fram, men också till Helsingborg som jag tror har stora problem att acceptera sättet som man tappar den där bollen på. Vända upp mitt i planen, tappar den och inte ens vara med i försvarsarbetet. Den Sebastian Larsson som är aggressiv i första läget som är... Bra gjort. Van den Hyrk med Per Karlsson i ryggen ut mot Josef Sise, så sticker han in där. Van den Hyrk! Ja, men bra Helsingborg som provar någonting annat här. Letar in på fötter på Van den Hyrk där han är stark. Och sen behövs det inte så mycket mer än Sise som följer med och tillbaka då till Van den Hyrk. Även om det ska ganska mycket till att man ska nicka i bollen från just det där läget då. Så finns det ju naturligtvis också andra lägen i det där anfallet att hitta. Men få 1-0 målet här. Ligga med den här fembackslinjen. Det ställer oerhört höga krav på Helsingborg också att kunna forcera det. Vi är igång med den andra halvleken där Helsingborg i rökklätt som nu anfaller från höger i bild mot Sebastian Larsson med AIKs fjärde hörna i matchen in här mot Karol Metz i mål! Estländaren utökar AIKs ledning i den 52:a matchminuten. 2-0 för AIK. Ahmed som jag tycker har varit alldeles glimrande i matchen igenom känns verkligen trygg i den här rollen och trygghet kan ge mycket, inte minst här Sebastian Larsson. Oh, jag tror jag ställer mig på Jonas sida faktiskt i den där duellen de hade inför matchen här. Josef Ceesay sticker på högerkanten och ropar, får också bollen här, Ceesay. Max Svensson pekar väl av bollen, Ceesay avslutar själv! Mm. Det är inget dumt avslut från Josef Ceesay. Ja, framförallt den långa passningen där. Hela vägen över AIKs försvar den här gången. Fastnar lite för många gånger på vägen fram där. Då är han hal. Väldigt kraftfull som sagt när han tar sig in. Och... Granli kliver in framför Josef Ceesay här då. Nabil Bahoui petar den vidare mot Granli. Inlägget snett in och bakåt. Och Paulus Abraham, en jätteräddning från Alexander Nilsson. Men titta här Bahoui, andra hållet, det offensiva hållet. Vänta tills Granli har maxfart egentligen in i det där straffområdet då. Passningen, ingen fel på den heller, och det där Abraham. Och där kommer slutsignalen. Efter 8 raka matcher utan seger så tar Bartosz Dzielak sin första seger som AIK-tränare när man besegrar Helsingborg på hemmaplan med 2-0.